Hej på er och välkomna till en ny video. Den här videon är den första av en ny sorts video som jag funderar på att göra. Som jag kommer kalla för specialaren. Det här är alltså den första specialaren. På de videorna kommer jag ta upp ett specifikt ämne och prata lite mer om. Och ja, ni kan tipsa om ämnen som ni vill att jag ska ta upp. Jag har några... idéer på vad de här kan innehålla. Så här kommer den första i alla fall. Och den fick jag tips om. Och ska handla om intagningsprocessen till lokförarutbildningen. Hur man kommer in egentligen. Hur det funkar med de olika stegen och så. Så vi börjar väl direkt med det. Ja, vi kan ju börja med behörigheterna för att ens få kunna söka in till utbildningen. Då är det lite olika kriterier som man vill uppfylla för att kunna få söka och lyckas komma in. Till exempel så har vi de här. Om vi tittar på behörighet A där det står allmän behörighet till YH-utbildning. Då är det fyra stycken olika punkter där och då ska man ha genomfört någon av dem där för att kunna klara av behörighet A om man säger så. Till exempel den översta, avlagt gymnasieexamen, gymnasieskola eller gymnasial vuxenutbildning enligt nya skollagen. Har man gjort det, då kan man bocka av behörighet A då. Sen de andra punkterna, ja ni kan läsa det själva där, jag kommer inte gå igenom det. Men det är samma sak liksom. Sen behörighet B, enligt lagen om behörighet för lokförare, då ska man ha de där tre punkterna, allihop ska man ha dem. Då är det punkt 1, svenska 1 eller svenska som andraspråk 1, alternativt svenska A eller svenska som andraspråk A eller likvärdig utbildning. Sen ska man även ha matematik A. Matematik 1A, 1B eller 1C. Eller flera då. Men det där är minimikraven. Alternativt matematik A eller likvärdig utbildning. Sen ska man ha engelska 5. Alternativt engelska A eller likvärdig utbildning. Och de här behörighet A och behörighet B. De lär man ha. Ja, de måste man ha uppfyllt inom det. Innan den sista ansökningsdagen då, när man söker till utbildningen. Och sen finns det en behörighet C. Det gäller alla sökande. Och då måste man uppfylla alla de här punkterna. Man ska ha fyllt 20 år innan utbildningen slutar. Uppfylla fysiska och medicinska krav. Kraven finns beskrivna på Transportfrihets hemsida. Läkarundersökningen görs när du har fått besked om antagning och bekostas av den sökande. Så det är den här hälsoundersökningen, läkarundersökningen man gör helt enkelt. Och sen ska man uppfylla krav på psykisk lämplighet enligt Transportstyrelsen föreskrifter. Och det ingår, i alla fall i min intagningsprocess, så ingick det i intagningsprocessen. Jag tror det är så för de allra flesta. Jag vet faktiskt inte, men jag tror de alla har det så. Så det är de olika behörigheterna man har för att kunna söka in till lokförarutbildningen. Och det här gäller oavsett vilken utbildning man söker i stort sett. Det är samma liksom krav. Ja, så det var det. Så nu tänkte jag ta med er hur min resa från när jag sökte in till att jag började första dagen. Hur det gick till, vilka steg man går igenom och ja, hur det funkar helt enkelt. Så ska vi se. Min utbildning hade sista ansökningsdag den 30 april, nu 2019 då. Och började nu den 5 augusti. Så det är ganska kort period som testerna genomförs och
urvalsprocessen genomförs. Om man jämför med till exempel en högskoleutbildning som är, då söker man ju lite tidigare och så får man besked senare. Så det är ganska komprimerad den här intagningsprocessen. Om vi börjar med då. Den 15 april skickade jag in min ansökan till, ja då blir det Östsvenska yrkeshögskolan då, eftersom de som är huvudman i den här utbildningen. Det är ProTrain som genomför den, så de samarbetar. Så den 15 april skickade jag iväg min ansökan. Den 23 april fick jag ett mejl om att med information och att påbörja de olika testerna. Då är det finns ju test 1, 2 och 3. Så nu fick jag instruktioner till test 1 då. Det innebär att man ska betala in 750 kronor för test 1. Så då gjorde jag det. Sen den 30 april får jag till mig och där test 1 kommer med det mejlet. Och då är det ett datorbaserat test med 8 olika delar tror jag det är, som ska göras med olika sorters. Det är simultanförmåga, reaktionshastighet, det är lite personlighet, liksom personliga egenskaper. Så det genomför man på datorn hemma. Det tar ungefär 80 minuter. Och det test 1 då kostar alltså 750 kronor för att genomföra det. Det var den sista april som jag gjorde det. Sen den 8 maj får jag ett besked om att jag har klarat steg 1. Way! Och då gått vidare till steg 2. I det mejlet ingår även lite instruktioner hur fortsättningen ser ut och hur den funkar. Och då ska man även här betala in en avgift på 1500 kronor som täcker då steg 2 och steg 3 om man eventuellt går vidare till det då. Så då betalade jag in det. Så det var klart. Sen och nämna är att steg 2 nu då, som vi har blivit kvalificerade till, det är databaserade tester på plats här i Mjölby i mitt fall då. Sen den 13 maj får jag besked om när steg 2 ska göras, vilket blev den 21 maj klockan 15:15 fick jag om min tid här i Mjölby då. Som då var de här, då kallas det för övervakade datatester och håller ungefär på i 90 minuter. Och också uppdelade, jag tror det är 8 delar, precis som de datatesterna som man gjorde hemma. Lite olika, inte lika mycket personlighetsgrejer nu, nu är det mer med tester. Ja men de här simultanförmåga, reaktionshastighet, man ska kunna lite IQ-tester, lite sådana grejer. Och sen den 21 då, åker ner till Mjölby, jag tog ner, genomför testerna och åker hem. Så det var steg 2 då. Och det var den 21 maj alltså. Den 27 maj får jag besked om att jag klarar steg 2. Och får tid för steg 3. Steg 3 innebär, eller är en intervju tillsammans med en psykolog. Där ja, psykologen ställer, de har ju som en mall de går efter, men där är det frågor som är relaterade till yrket. Mycket hur man är som person, hur man löser olika problem och ja. De frågorna som jag fick var mycket, han ställde en fråga och så skulle jag koppla det och berätta typ. Och mina erfarenheter, koppla det till, ja, kan du ge exempel på när du gjorde si och så? Och då ska man berätta utifrån sin erfarenhet när man gjorde, till exempel löste det problemet han gav och
lite så här. Så det är steg tre i alla fall. Och den tiden fick jag den 4 juni klockan 8:15, också här i Mjölbro. Så den 4 juni åker jag tåget ner, nej den 3 juni tar jag tåget ner till Linköping, bor på hotell och åker till Mjölby på morgonen då och gör testerna och åker hem på eftermiddagen. Den 13 juni får jag besked om att jag har klarat steg 3. Wow! Och då får jag också lite information hur det funkar. Bara för att man nu har klarat de olika stegen så blir man inte antagen direkt till utbildningen. Utan man rangordnas beroende på hur bra man har klarat testerna. Ingenting vi får se, men det är så det går till i alla fall. Så i vårt fall är de 30 bästa rangordnas i en lista och de kommer in på utbildningen. Så jag fick lite information hur det funkade och ja, så. Men nu, i och med att man klarar de här 3 testerna så får man ett intyg från Transportstyrelsen då. Och det här är ju då den psykologiska delen då kan man säga. Du får ett intyg på att du är psykologiskt lämplig för psykiskt lämplig kanske heter för lokföraryrket. Så det som jag kan bra att nämna kring det som inte jag visste innan att det intyget är giltigt i 5 år. Så till exempel om inte jag hade kommit in på utbildningen nu så kan jag fortfarande använda det intyget och söka in till exempel nästa år. Då behöver jag alltså inte genomföra de här testerna som jag har gjort och betala in pengar igen då liksom. För då har jag, nu har jag redan det intyget. Så då kan man gå direkt till slutantagningen kan man säga och rangordnas liksom. Men 5 år är det giltigt. Så det var den 14 juni jag fick besked. Så det var en bra dag. Sen en annan bra dag var den 18 juni. 4 dagar senare. Då fick jag besked om att jag kom in på själva utbildningen. Och ja, det var riktigt kul faktiskt. För då blev det lite att allt slit man har lagt ner och det av pengar och tid har gett resultat. Så det var jätteroligt. Det får man också information om att man måste svara på senast den 28 juni. Alltså 10 dagar senare än när man fick själva beskedet. Så det är ganska kort tid att tacka ja eller nej. Den 22 juni i alla fall tackar jag ja till platsen. Och får 2 dagar senare bekräftelse. Vilket gör att jag nu har min plats på själva utbildningen. Den 2 juli dyker upp ett informationsbrev. Med information och lite info om den här hälsoundersökningen som man har genomföra. Och att vi upprop den 5 augusti då, klockan 10. Och att man måste vara där för att ta sin plats i anspråk då. Samma dag så bokade jag även en hälsoundersökning, vilket vi bokade den 15 juli klockan 10 för att vara exakt. Så den 15 juli gör jag en så kallad inledande undersökning för lokförare inklusive drog- och CDT-test. Så i den ingår de tar lite blodprover, de tar urinprov för droger och grejer. De tar hörselprov. Man får sitta med lurar på och lyssna. Ja, hörseltest kan man säga. Du får kolla på en sån här klassisk tavla med massa bokstäver och berätta vad du kan se och klara en viss vissa antal rader för att bli godkänd kan man säga. Färgblindhet. En ganska genomgående undersökning helt enkelt. Sen 2 dagar senare, den 17 juli, får jag besked om att jag blev godkänd på den också.
Så det var väl tur det. Noterbart är att den här hälsoundersökningen är ganska dyr. Ska vi se. Hur mycket betalade jag för det? Jag hittar inte på riktigt siffran nu, men jag tror det var... Jag fick nog betala 5400 för den. Den brukar ligga mellan 3 och 6 000. Så den är ganska dyr att genomföra. Men ja, det är bara att genomföra om man vill bli lokförare. Det är bara att betala det. Jag tänker lite att de här pengarna man har lagt ut. 750 steg 1. 1500. Och sen... Ja, 5400 då. Man får tänka att man får tillbaka de pengarna, första lönen man får som lokförare. Så att det blir lite som en investering. Ja, och sen den 4 augusti flyttar jag ner till Mjölby från Gävle då. Och ja, gör mig hemmastad här. Och sen den 5 augusti klockan 10 så är det upprop på skolan. Och ja, träffa mina nya lärare och elever. Klasskompisar heter det. Så det är ungefär min väg från ansökning till kursstart kan man säga. Så hoppas ni gillar videon. Skriv gärna om det är något fler, om ni har några bra tips på andra ämnen som ni vill bli lite mer som jag fördjupar mig lite mer i. Ja, lämna en like om ni tyckte om videon och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte gör det. Ha det bra, så hörs vi av. Hej då!